För mig är det en väldigt stor ära att få vara här med Peter och Marie som är liksom skickliga skådespelare som har hållit på så länge också. Ja, det är väl mest det. Nej. Så seglade, dör de aldrig? Nej, men jag kom på mig själv och satt och pratade. Vi satt och pratade om Bo Widerberg och Ingmar Bergman. Det är, liksom, det är spännande, tycker jag. Nej, men det är klart. Har man varit med i 50 år så har man ju hunnit med lite mer. Eftersom jag då har gjort mest komedier och sådär så... du har gjort jäkla mycket olika saker såklart, men också jäkligt mycket extremt roliga saker. Jag tycker du är en fantastisk komiker, om man får säga så. Ja, humorskådespelare eller vad det heter. Från Sunes sommar till Hotelliggaren som är typ det roligaste jag har sett kanske någonsin. Men jag tror att det har att göra med att man måste tänka på att man aldrig ska tänka på att vara rolig. Ja. Mm, alltså att komedi, det är ju allvar på gränsen till ångest. Oh, alltså när du vill någonting i en fars, då vill du ju så att du är på väg att dö för det. Då kan det ju i bästa fall bli roligt. Va? Mm. Jag skrattar ju inte så mycket åt sån humor. Och när någon kommer ut och vet om att den är rolig. Ja. Ja, ståuppkomik till exempel, där är jag väldigt svårflörtad. För samma här. Där samma är det här. Ju där att det är ju bara skämt på löpande band. Jag håller med. Och vet du vad, det är kul att du säger det. För det är nästan ingen som säger det idag. För att det är så, just nu är det så stort på ståuppkomik. Och det är ingen liksom, kritik mot egentligen... mot genren eller framförallt inte mot de som gör det, för många av dem är svinduktiga. Men jag kan inte drabbas av det, liksom, och fascineras. Jag kan garva till och tycka, fan vad underfundigt bra, vilken bra brygga och plantering och han skördade snyggt och så. Men det är oerhört, alltså, det är oerhört fascinerande med stand-up. Så vansinnigt modigt och svårt. Jag menar, absolut. Jag kan sitta och tänka hur... Hur vågar du? Ja, jag blir alldeles genomsvettig när jag tänker på om man skulle stå där. Ja. Men jag kom på en annan sak nu när vi pratar om det. Apropå vad man tycker är roligt och inte roligt. Du sa, tror jag, att jag tycker inte roligt när folk går in och försöker vara roliga. Och det kan jag hålla med om på ett sätt. Men med det sagt så är jag liksom, jag är tokig Jim Carrey. Men det är en infantil humor och sådär. Alltså han gör allting man inte får. Jag menar, det är ju grimaser och ansiktsuttryck. Ja, men exakt. Och han går emot alla regler. Det är så fräckt. För mycket liksom. Han är hela tiden så här. Alltså jag är så borta så att jag vet inte vem det här är. Eller, ja. Jag är kärringen med en!